äntligen är det jul. Snön faller ner, jullåtar kommer ur radio och NK håller på att sätta upp julprular på deras fönster. Ja, det är högtid igen. Och då är det bara att passa på att ta fram några julpyntar, laga julmat och köpa några julklappar. Ja. Kanske inte i år när tyfonen i Filippinerna hände. Och vi måste ju också tänka på den där. Och skänka pengar där och hjälpa folket att få ett bättre liv. Nu är jag ju ledsen för det här. Varför gör jag det här video? Men det är inte bara just det. För SVT kommer att ha deras tv-program som de kommer att köra från 1 december ända till julafton. Och i år så kommer de ha Barna Hedenö, så ja, jag såg ju lite grann av den här smygtiteln på den. Och ja, jag tycker att det kommer bli jättespännande att se hur det kommer att se ut. Men i just det här video så kommer jag nämligen att ta upp de 10 bästa julkalender som jag har sett på tv. Och i den listan så tar jag med de julkalender som jag har sett i min barndom. Alltså, jag tar med de som jag har sett som barn ända till jag ser just nu. Så, ja, då gör vi det. Då tar vi fram topp 10-listan av det bästa julkalender som har sänts i tv. Här kommer det. Och vi börjar med första platsen. Ja. Vanligtvis skulle börja med 10 och sluta med 1. Men jag kör första platsen först, för kom igen. Mysteriet på Greveholm. Vem är det som inte gillar detta? Jag menar, det är en av de bästa julkalender som finns. Och ändå är en av min barndoms tv-serier som jag har sett. Jag menar, det är ju spökligt och mystiskt och roligt samtidigt. Familjen som flyttar in i ett slott och så händer det någonting där inne. Alltså, det är jätteroligt det. Och jag tycker om den här också, dataanimationen som de hade. För på den tiden, ja, det var nytt för julkalender. Och utan det så skulle det ha, vi har aldrig använt dataanimationen på alla tv-serier. Så det är därför jag tyckte det är bra. Och den var så bra så att i förra året så gjorde de en uppföljare av det. Och vad tyckte jag om just det? Ja, jag tyckte det var bra. Varje gång, alltså varje dag när jag kommer upp så börjar jag känna hur det känns. Min barndomen. Jag menar, det är vad jag tycker det är. Det känns som att barndomen, den kommer tillbaka när jag ser den här nya julkalendern. Och ja, jag tyckte det där var bra. Men originalet var det bästa. Och nu fortsätter vi och vi låter inte detta hända igen. På 10:e plats så kommer När karusellerna sover. Nå, det här tycker jag är en konstig julkalender, men ja, jag tycker ändå det var bra att se på det. Det handlar om just en kille som blev ju mobbad i skolan av en kille och ja. Men sen efter skolan så när han var på väg hem så slog det ett blixt på träden och då följde ner på stängsel till Liseberg. Och när han kommer dit, då händer det grejer. Ja, och varför jag tycker det är konstigt, det är att, ja, jag menar, tänk på det, titta på det. Varför åker det runt en liten stuga där? Och varför går det en grå Lisebergkanin? Är inte kaninen grön? Ja, det är väldigt konstigt det där, men det är ändå ett bra julkalender det. På 9:e plats så kommer Kaspar i Nudodalen. Och i den så har vi nämligen också julens skådespelare Per Oscarsson. Ja, i vår hjärta så saknar vi honom. Och
Varje jul när vi sätter oss i våra soffor, äter julmat, öppnar paket och tittar på Kan du visa så Johanna där han är med. Vi kommer alltid att tänka på honom. Nå, i den handlingen så handlar det om en liten kille som heter Kaspar. Och han bor i stället Nudodalen som ligger i norra Sverige. Och i den så handlar det om att skolan blev ju inställd på grund av en lavin som hände där. Och då fick han ju jullov hela helgen. Alltså hela december så har han fått jullov. Och då får vi se en sån här roliga händelse som hände där. Där Kaspar och den här tjejer som jag inte vet vad de heter. Men ja, det är ju roligt att se. Och i julkalendern så har de en uppfinning i det. Och det är en sån slags mätare som mäter faktiskt hur snäll man är. Och är man snäll så åker den upp. Och är man inte så där snäll så åker den ner. Och ju högre det blir desto bättre julklapp man får i julafton. Och jag tycker den är jättebra den där. Och jag testade också den ett år efter och jag tycker det är roligt den här saken som de kom på i den julkalendern. Och utan en julkalender som har en riktigt bra inspirationen skulle jag aldrig fått den här GameCube. Det tycker jag. Ingen ska ta min GameCube. Den är min. Skit i Wii, den är min. GameCube. Okej, nu blir jag för fjantig. Blåbärssoppa. Okej, nummer 8 så kommer julens hjälta. Och det här är ju förstås en bra julkalender tycker jag. I det här kalendern så handlar det om de små julpyntar som blir levande efter att ingen ser. Och de hamnade i en soprum som de inte borde göra. Och där fick de träffa en liten hunddocka som är som slags en fotbollshund med Hammarby-märke. Och de tror att han är som slags en julhund men han är ju en fotbollshund. Så. I den här så handlar det om att de ska försöka komma ut från soprummet och komma tillbaka till lägenheter som de har. För att bli upphängd igen på julgranen igen. Och jag tycker att den är jättebra den här julkalendern. Så har sanningen till slut hunnit kapp. På sjunde plats så kommer en julkalender som har inget namn. Japp, inget namn. Men de har en sån här som visade en S och... ja, jag vet inte. Men vi vet att det handlar om supersnälla Silversala och Stålhenrik. Men vanligtvis så säger de att de kallar det för superhjältejul. Även om jag är ju för så här stor så ja, jag tycker också att det här var en bra julkalender. För det här handlar om att när supersnälla Silversala och Stålhenrik är ju gamla. Och så får de, så träffar de deras barnbarn som de ska ta hand om. Och då berättade de hur de träffades för första gången. Och i det här julkalendern så är det också musikaliskt. Så det kommer ju en låt varje avsnitt, varje dag. Och det tycker jag är ju intressant, den här julkalendern. På sjätte plats så kommer Lasse Majas detektivbyrån. Och det här är ju också en bra julkalender, men jag vet inte varför den blev utsett som bästa julkalender. Men jag tyckte också att, men jag tyckte att det här julkalendern är ju bra. Handlingen i detta så handlar det om att polismästarna som är i den här julkalendern, han vill ju sätta upp ett julspel som är minnen av hans föräldrar. Men ändå så kom de inte fram till det för att det hände så mycket där i stället som Lasse, Majas, polisen, ja, det stället som de bor i. För det hände ju mycket där. Så då måste de lösa olika mysterier. Och det är ju just olika det här. Och jag tycker att ja, det är ju bra och det är också sån här lite spännande att se. Och det här är ju nämligen det första julkalendern som sändes i HD. Och jag tycker att det är otur att jag inte såg i HD. Alltså det här är första gången de visade.
Men jag tycker det är otur, för vi hade ju ingen sån här HD-box för att kunna se. Jäkla digital. På femte plats så kommer Håkan Bråkan. Och om ni undrar en sak så kan jag säga att ja, jag har sett Sunes jul. Men jag har inte sett den som julkalender för att jag fanns inte när det där sändes. Ja, så därför tog jag med Håkan Bråkan i den här topplistan. För den har jag sett som julkalendern. Och det här är ju också en väldigt speciell här julkalender. För tänk nu vad, när de visar hur de visar den här tv-serien och så, hur man firar jul. Och man lägger upp julpynt och så lagar man mat och alla är så glada. Förutom den här tv-serien. För här visar de hur egentligen är. Jag menar, de visar ju som slags hur de svorde. Alltså hur det hände när Håkan spydde och ja, jag menar det hände så jättemycket. Och det här är vad jag tycker är jättebra det här, för den visar ju hur julen egentligen är. Och den här julkalendern, den blev utsett som sämsta julkalender och jag vet inte varför. Det kan vara så att de tycker att det inte är gjort för barn det här, utan det var gjort för äldre. Men jag som sett det här som barn, jag tyckte om den. Jag hatar inte den. Så vi fortsätter. På fjärde plats så kommer Diesel... På fjärde plats så kommer Dieselrottor och Körmansmöss. Och det här är också en bra julkalender. Det här handlar om två barn som åker i en fartyg. Låt säga kanske till släkter eller hemåt, jag vet inte. Kanske till släkter. Och de blev ju krympta av råttor som har en sån här gyllene kapsul, tror jag. Och de två barnen, de krymptes ner som små möss. Och de blev ju tagna av råttor och sen som flydde de och träffade möss som är ju snäll. Och då är hela handlingen att de ska försöka bli stora igen. Och ja, jag tyckte att det här var en bra julkalendern. Och ja, jag behöver inte säga mycket. Det är en bra julkalender. Vi fortsätter. På tredje plats så kommer Pelle Svanslös. Och funderar vi lite grann på den här, så tycker jag att den har varit med många ställen. Ja, alltså inte bara just julkalender, men tänk på vilka ställen den har varit med i. Först så blev det en bok. Sen så blev det en tecknad film. Sen så blev det en tv-serie, julkalendern. Sen då blev det en långfilm. Och så sen så blev det PC-spel. Och så sen så blev det en musikal. Jag menar, tänk hur mycket den har varit med i det. Och den här julkalendern, den spelas av Björn Kjellman. Och handlingen, ja, det brukar vara ju olika baserat ur böcker. Men det är vanligtvis en julkalender. Och nu närmar vi oss till nummer två. Och innan vi kommer till nummer två så ska vi ta en snabb genomgång vad vi har tagit upp. Och nu har jag ingenting här så jag får ha hjälp med iPaden. På tionde plats, När karusellerna sover. På nionde plats, Kaspar i Nudodalen. På åttonde plats, Julens hjältar. Sjunde plats, Superhjältens jul. Sjätte plats, Glassemajestek till Tibyrån. Oj. Nummer fem, Håkan Bråkan. Nummer fyra, Dieselrottor och Körmansmöss. Nummer tre, Pelle Svanslös. Och hoppar vi över till nummer två och kommer till nummer ett, så kommer Mysterie på Grevenholm. Och ja, och sen finns det också andra julkalender som jag inte har sagt. Och här är de. Juli Kapernaum. Nå, jag tror att jag har sett det här, men jag minns inte att det var julkalender. Ronny och Julia tycker jag inte att det var en bra julkalender för mig. Allrams höjda paket. Nå, hela serien handlade bara om höjdarna, men aldrig om Allram Est. En decemberdröm, en julkalender du kommer att glömma bort lätt. En riktig jul, ja det är en bra julkalender, men det är inte någonting jag vill ha på min lista. Skägget i brevlådan,
Nå, jag gillar Anders och Måns och deras julkalender, men ingen någonting för mig i listan. Och Hotell Gyllene Knorre. Ja, det är en bra julkalender, men ingen någonting på min lista. Och nu så kommer vi till andra plats. Och det är nämligen Tjuvarnas jul. Jag tycker att den här tv-serien är mörkt och känsligt. Den här handlar ju om en tjuv och som bevisade sig att han har en dotter. Och hur, och då är den riktigt bra, för att den visar sig som slags, hur ska den här pappan göra som är en tjuv? När han själv saker och så har han en dotter som vill bara leva vanligt. Och därför jag tycker det är jättebra. Och det här, den här är ju som slags Charlotte Dickensons baserat. Och den är ju, jag tycker att den är jättebra. Det är, men jag tycker att mysterieprogrammet har varit det bästa. Men jag tycker att Tjuvarnas jul är värt andra plats. Om ni inte har sett det så köp den på DVD. Jag menar, alla julkalender, det finns nu på DVD. Även de här som jag har tagit upp. Och ja, Tjuvarnas jul, andra plats. Ja, och det var topplistan av det bästa julkalender som jag tycker. Och har ni någon favorit julkalender som ni tyckte om, så kan ni ju kommentera den här videon där nere. Om ni har nämligen Google Plus, för ja, det är det nu för tiden man behöver för att kunna kommentera. Så jag hatar Google Plus. Men i så fall, tack för att ni tittade och god jul. Tjena, mitt namn är Axel Bengtsson och jag är här för att säga att vi har släppt ut den tredje avsnittet av Medienördarna. Så klicka på den här rutan för att titta på den. Och vi kommer tillbaka nästa år med en ny avsnitt. Tja!